A new place, a new home. For a while, let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time. Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag så ska jag testa Miss Lizabels och Loisans, inte delade kollektion, utan separata kollektioner som släpptes förra veckan. Så det blir superroligt. Så glöm inte att prenumerera på kanalen om du inte redan gör det. Och glöm heller inte att gilla klippet om du gillar såna här hauls när jag testar influencer-kollektioner hos Naked. För nu har det blivit en del. Så vi sätter igång direkt. Så vi börjar med Miss Lizabels. Och det är ju så här, jag behåller givetvis verkligen inte alla kläder. Det är väldigt mycket jag skickar tillbaka. Alltså det här är mer så att ni vet vad ni liksom, ja men, hade varit intresserade att köpa själva. Och bara kul att se hur det ser ut på andra kroppar än modeller. Och på de här influenserna. Och här då first bite. Okej, okay, så en långärmad. Man knyter här fram. Superhärlig färg. För nu har vi ju snart midsommar framför oss. Jag hoppas här att jag hittar min midsommarklänning. Mm. För att det kommer bli, jag ska vara i Charlottenberg. Och det ska vara 28 grader strålande sol. Så jag måste ju ha något jäkligt bara litet och härligt. Så vi får se, den här kanske kan vara sen om kvällen. Men den här var ju väldigt, väldigt cool. Ser jätteskön ut. Det här var ju inte så bra. Alltså, lite kort. På mig i alla fall. Älskar ärmarna. Men det är någonting lite weird här fram. Här. Alltså sömmen går lite så konstigt. Ja, jag vet inte riktigt vad som hände här. Ser ni? Att det bara är askonstigt. Men jag gillar liksom materialet, jag gillar, alltså om det är lite kort om jag är 71. Så tror jag att du kommer gilla den här väldigt mycket. Men den passar inte mig, att den är för kort här. Men att underklänningen går liksom dit. Och sen bara är den väldigt konstig här. Men annars jättefin, jag älskar färgerna. Men nej, det här får man returnera. Jag har lite bikinis. Jag älskar vanligtvis Naked bikinis. Så det här känns ju lovande. Oh, vad gullig. Så här ser den ut. Ganska så här vanlig. Men jag tror inte att jag har en sån här blå bikini. Så här ser super fin ut. En sån bottom. Ja, matchande liksom. Sådär. Kul att se. Jag har inte så stor rumpa så. Så jag vet inte. Alltså, ja. Alla trosor passar inte mig helt enkelt. Så vi får se hur det här ser ut. Älskar bikinitrosorna. Men alltså toppen är ju för liten. Jag vet inte varför det täcker här borta istället för här. Jag tror att man måste liksom lägga dem här borta. Så det går ju inte. Men jag tycker att det liksom var en rimlig storlek. Så den hade ju funkat liksom. Men ja, den är ju lite här. Så det går inte så här. Så jag hoppas man kan göra retur på trosan också. Det måste man kunna. Med väldigt, väldigt fin färg. Oh, här är en kandidat ser jag till midsommar tror jag. Den här ser så himla härlig ut. Så gullig med små fjärilar. Och så knyter man i fram, tunna axelband. Och sen lite så att det är ja, på sidorna så att det formar sig fint runt midjan. Eller runt midjan, men om midjan. Okej, den här tycker jag är supergullig. Jag älskar att det är så här ribbat. Så det liksom blir så över magen. Att se är så här. Det enda problemet är att den är lite genomskinlig. Ser ni lappen hur tydligt den syns? Jag har ett par svarta trosor och det syntes så mycket. Ett par genomskinliga trosor tänkte jag, ett par beige. Det hade varit väldigt bra. Så den här absolut en kandidat till midsommar känner jag. För att den är också lite lös här. Ja, man kan dra ner den. Vara så lätt. Liksom inte så här svettig. Hoppas ni håller med. Oh, en bandåklänning. Som ser jäkligt kort ut, eller? Ja, det blir väldigt intressant. Men jag älskar att ha såna här bandåklänningar. Så den här kan också vara midsommarskönt. Och inte få några band.
Så. Men kanske svårt om man gör massa lekar. Så vi får se. Men här ser väldigt skön ut. Alltså jättemjuk i materialet. Jag älskar den här. Alltså den sitter verkligen kanske lite tight eventuellt. Men det ska den göra. Men ja, den är så himla skön. Man känner så här. Det kommer liksom, det kanske kommer åka upp lite, men inte alls för mycket, och det är liksom tjockare i materialet. Så alltså jag tycker den här är super fin. Den här kommer nog att behålla. Eller vad tycker ni? Kan ha en sån här på midsommar? Det känns som att man måste ha liksom blommor på midsommar, men det kanske inte alltid behöver vara så. Ja, vi får se. Det känns också jobbigt att kanske ha en tight klänning liksom. Men det kommer ju bli så varm. Så man kommer ändå behöva byta kläder under hela dagen. Så man får ha så här 8 klädval liksom. 8 klädbyten. Men alltså superfin. Här har, åh herregud vad fin. En topp. Ja, som går runt. Väldigt svårt att visa så här. Så vi får se direkt hur den ser på. Men den, alltså så fin färg. Jag fattar ingenting om den här toppen. På modellerna så siktar den ju hårt. Den här är ju superlös. Alltså jag ser, kolla på modellerna. Jag har den exakt som dem. Men den sitter inte så här på dem. Väldigt, väldigt konstigt. Men alltså, annars var den väldigt, väldigt fin, alltså i färgen. Men då blir det ju retur, för där, så här ska det ju inte vara. Det är ju något fel på den. Och den här kjolen är från Gina Biancas kollektion. Det är ett vitt, gulligt linne. Bara så super simpelt som man bara kan ha liksom till en jeanskjol med en fjäril på. Och sån här alltså jättefin liten detalj och detalj här nere. Och alltså, ja, den här tror jag verkligen kommer vara så himla skön. Alltså det är inte värsta så linnet, alltså så speciellt. Men bara så ett vanligt plagg som man där vill ha under sommaren typ. Ja. Jag vet kanske inte riktigt om det här är min stil. Alltså, typ om den hade gått ner mer. Nu kan jag ju dra ner den. Men typ en sån här topp känns verkligen såhär Ida Lovins Lumbert. Alltså, eller hur? Så himla hennes stil. Men jag vet inte riktigt om den passar på mig. Eller om den är tillräckligt speciell för att behålla. Jag vet inte. Vad säger ni? Det känns bara som, man behöver kanske inte fler linnen. Men det var gullig. Men kanske verkligen inget måste i garderoben. Oh! En ytterligare kortärmad. Eller kortärmad. Axelband. Lite längre dock. Alltså jag har ju lite glömt bort vad jag beställt. Som ni inser. Jättefint mönster. Jag älskar det här. Alltså jättefint mönster. Tjocka material. Så här kanske så här någon sommarkväll liksom. Alltså så fin. Jag har fått lite i magen här under testningen. Ja, den här har alltid ett väldigt så här, tjockt material. Så jag känner redan att man är så jäkla lökig. Men den här är nog väldigt fin med isjacka. Ja, också från Nike. Så himla fin. Jag vet inte om jag kommer använda den riktigt. Den är super fin. Lite romantisk, gullig. Men eventuellt att den är lite stor här. Så jag får fundera lite. Den där pussade. Den passar liksom fint med jeansjackan. Alltså gud, jag tvättade min, alltså ja, min jacka som hade sena på sig. Och jag har ju ingen strykjärn. Oj, så den kommer ju liksom aldrig bli sig själv igen. För den är så skrynklig och bara så obehaglig. Så det var den. Jag får väl be föräldrarna ta med ett strykjärn eller något. Jag älskar djupa ryggen. Men ni får hjälpa mig om ni tycker att jag borde behålla den här eller inte. Och sen sista på Miss Lisbell är en bikini. Den ser så liten ut, men alltså så jäkla gullig. Och sen bara ett par vanliga trosor. Jag tycker att ja, modellen är väldigt, väldigt fin. Men jag vet inte vad jag tycker om mönstret. Om det, eller färgerna, om det är smickrande på mig. Tycker ni? Liksom gullig. Och som man kan ha. Och sätta den här fram. Det är ganska skönt så man inte får någon rand här bak. Jag vet, jag får fundera på den. Den är absolut inget direkt nej. Jag har ju ingen sån den här. Men är den liksom tillräckligt skön? Jo, det är den.
Kanske det, jag vet inte vad jag tycker. Vad tycker ni? Passar i den? I liksom färgerna och mönstret. Så nu går vi över till Loisan. Och det var hennes birthday collection. Så först här har vi, oj. Ja, det här är ju inte en midsommarklänning för den här kommer man ju liksom svettas ihjäl i. Så ja, skön material. Och sen är det bara avklippt där med magen. Och sen så är det en kjol. Så det, jag vette fasiken hur jag ska visa det här. Men ja, vi får se hur den ser ut på. Den här trodde jag verkligen inte att jag skulle tycka om så här mycket. Jag älskade allt det här liksom. Så den är superbekväm. Så mjuk. Det enda som jag kanske inte gillar är liksom, jag lär ha mycket under också, men alltså skurningen här, jag vet inte att det hade hänt någonting mer. Jag hade ju hellre velat ha liksom öppet mer än att det så. Så det här måste nog bli retur för att det kanske bara blir svår att använda. Men alltså jag tycker att den var superfin, superskön, men bara skurningen var inte liksom passade för mig. Men kanske med en BH hade kanske inte bättre. Här har vi någonting glitterigt och härligt. Oj, oj, oj. Ja, det är så speciell design. Undrar verkligen hur den här ser ut. Wow. Det här kanske inte riktigt är en midsommarklänning. Men verkligen så, bara mitt i sommaren. Festlig. Ja, jättetunn i materialet. Men spännande att se hur den är på. Alltså den här var så jäkla snygg. Men slitsen går verkligen upp till troskanten här. Och den är så kort. Jag vet inte hur man ska ha den. Den blir så jäkla kort. Men alltså den var superfin liksom med glittret och så. Och färgen. Men alltså, det här går inte. Men det går verkligen inte. Så det var lite tråkigt. Vad tog jag ens för storlek? 36, vilket är liksom normalt för mig som jag alltid brukar ha. Ja, så den var ju ja, för liten eller ja, för kort. Här har vi någonting orange. Och härligt, alltså oh my god. Också så speciellt, man fattar inte riktigt vad man ska titta på. Men ja, en klänning, jättelång. Ja, jag fattar ingenting. Jätteluftig material. Två olika lager, nej, jo. Ja. Ja, det var också lite svårt att förstå hur man skulle göra. Alltså jag älskar färgen, den är helt underbar. Materialet känns så skönt. Nice med hög slits. Men jag vet inte, fattar inte riktigt det här. Eller har jag tagit i den för lite? Så att det kan liksom vara lite mer tajtare här. Det kanske går bara att jag inte lyckas med det själv. Hade jag typ velat ha den här lite mer nättare. Istället för så stor. Att kanske något liksom sånt. Att vara lite finare. Tycker jag i alla fall. Men annars alltså super super fin. Jag blev helt glittrig från. Men jag kommer nog inte behålla det här för att ja, modellen är bara inte helt rätt för mig liksom med de här grejerna som händer. Men färgen var ju klockren i alla fall. Alltså så fin. Den här var jag så taggad på. Den här hade ju Hanna Friberg på sig och alltså hon såg helt otrolig ut i den. Så alltså oh my god. Jag hoppas att den här ser otroligt på mig med. Alltså det, den är bara så jäkla jäkla fin. Lite vidare i ärmarna. Bara sitter åt. Och lite så, alltså. Så jäkla jäkla snygg alltså. Gud, alltså jag vet inte om jag fullständigt älskar den. Eller om jag tycker att den är lite konstig. Jag vet inte. Alltså jag tycker bara, alltså. För att det är bara sånt himla fint liksom. Alltså. Mästerverk. Det är bara, hur har den här ens gjorts, tänker jag. För det är fortfarande fast fashion. Vart är de här kläderna producerade? Turkey stod det. Men alltså, eller hur? Men när ska jag ha den här? Det här kommer ju definitivt bli för varmt midsommar. Eller dock midsommarkväll kanske. Alltså, jag tycker den är, alltså, jo men ja, jo, nu älskar jag den. Den är bara så jäkla, jäkla cool, så jäkla snygg. Man blir verkligen helt kär som sagt när Hanna hade på sig en Loisan. Ja, nej, så den här måste jag nog behålla. Så har vi ett set med en topp och en kjol. Wow. Alltså, så jäkla, jäkla gullig. Alltså, det ser man ut. Jag tror Hanna
Hanna Schönberg också gjorde någon kollektion med såna här tititi som ser ut som en ja, salsa dansare liksom. Och det här blir lite den stilen också. Och den har ju då en passande kjol. Och jäklar vad snyggt. Ja, spännande. Ja, men alltså, det här är så, så snyggt. Den är lite, lite kortaste lagret här. Men alltså toppen, älskar. Kjolen, alltså den är så skön. Och man sticker ju verkligen ut när man går runt så här. Men frågan är, ja, alltså det är bara varje gång man ska ut i sommar så får man ju ha på sig det här. Man får bara liksom rocka det. Men det är ju om man går då, som det kommer åka upp liksom. Så jäkligt svårt. Jag tycker verkligen att man ska ha den alltså tillsammans. Den här kjolen och den här toppen. Kanske inte separat liksom. Med någonting annat. Men jag tycker att den är så så fin. Ja, men det här tror jag att jag kommer hålla. Och jag måste använda det. Måste, måste, måste. Och sen sista plagget är den här gröna. Ja. Oj, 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 vad fin. Det ser så. Och sen är den V-ringad fram och så långa ärmar. Älskar den här färgen. The last dress. Nej men alltså. Ja. Oklart lite. Alltså, också att man var tvungen att ta på sig den. Men alltså, den är ju, det är typ ingen stretch här. Lite, men det var liksom bara när jag sätter på den på huvudet bara att alla samman bara alltså den är verkligen super super snygg, men jag vet inte helt färgen liksom gör inte riktigt att min hudton poppar eller vad man säger, men jag kanske kommer göra det senare i sommar när man har fått lite mer färg. Det känns liksom inte helt hundra, men väldigt så skön, bekväm. Jag älskar långa ärmar och vida, älskar att det går ner djupt, älskar den här som var liksom genomgående både på Loisan och Miss Elisabeths. Men ja, så det är väl häftigt jobb. Jag vet inte vad jag ska göra med den här heller. Men jag får väl kolla igenom den här videon sen så, får jag, så lär jag veta vad jag ska göra med allt. Men ja, jag hoppas i alla fall att ni tyckte det var kul att se mig testa alla de här plaggen från Loisas och Lisas kollektioner. Så ses igen imorgon och då kommer faktiskt en video när jag testar Kajas senaste släpp. Hello!